Nu ska det handla om kläder och mode. Ja, och som också är hållbara och som gör vår miljö en tjänst. Ja. Säg god morgon till Lisa och Galin. Hur är läget? God morgon. Det är bra, tack. Jättebra. Ja. Det här är ju jättekul mode, tycker både jag och Jenny. Men det är ännu roligare när det finns en koppling till miljön också. Ja, och det här, det är verkligen någonting som är superspännande. För det händer så otroligt mycket i branschen just nu. Så vi behöver lära oss mer om det här och tänka mer långsiktigt. Och just som du sa, var rädd om vår miljö. Mm. Men vad är hållbart mode då, Lisa? Men jag skulle vilja säga idag att det krävs att vi håller en planering kring våra inköp. Att vi börjar jobba mer med återvunna material. Det läggs väldigt mycket forskning på att ta fram nya material. Mm. Vi ska titta lite här sen vad som händer. För jag måste säga att de svenska varumärkena är faktiskt väldigt duktiga. Mm. Okay. Så att vi konsumenter behöver lära oss lite mer nu. Men du, medvetenheten då, Lisa, hur stor är den bland just konsumenterna? Jag skulle säga att den inte är så stor, utan vi behöver lära oss massa nytt kring det här. Jag menar, min blus här som jag har på mig idag till exempel, den är gjord av gamla PET-flaskor. Måste nästan känna. Ja, och det här känns ju helt okej, eller hur? Så det finns så mycket som vi behöver lära oss. Ja. Och jag hoppas att jag kan inspirera lite här idag kring hur vi kan tänka. Ja. För det är lite ett mindset och ett långsiktigt tänkande. Men har inte en del att göra också med märkning? Jag tänker så nu när man går och handlar mat, det är ganska enkelt att hitta ekologiska varor. Det borde ju vara lite enkelt om man går och tar ett par jeans att se direkt om det är en bra produkt för miljön eller inte. Det kommer ta ett tag innan vi kommer till den märkningsfasen. Det börjar komma. Mm. Men i och med att det är så många delar i ett plagg som tillverkas idag, det är ju både det är foder, det är ytterhöljet, det är knappar, det är dragkedjor och så vidare, så är det en jätteutmaning för industrin att ta tag i detta. Och man är också väldigt försiktig med att berätta vad man gör eller du vet, gå ut och säga att det är hållbart. Så vi behöver lära oss mer för att förstå vad de gör. Men hur stor är kunskapen kring det då, om man ändå som konsument ställer frågan? Jag har faktiskt varit runt i butikerna och frågat. Och många kan väldigt mycket och i butikerna är de också väldigt stolta att berätta vad som händer. Så det är ett av mina tips verkligen. Mm. Att lära sig mer och fråga. Mm. Spännande. Mm. Du kommer tillbaka lite senare i programmet och då ska vi få lite mer handfasta tips. Ja. Vad vi ska tänka på. Absolut. Konkreta tips och råd om hur vi kan tänka långsiktigt. För det är ju ett delat ansvar. Verkligen. Vi som shoppar så mycket. Och man bör kanske låta bli att köpa sånt som då inte tar ansvar. Precis. Ja. Och om det är såna här fina grejer som ligger framme här, då har inte jag något. Inte jag emot allt. Vi ser, det händer mycket i branschen. Ja, det är bra. Du är välkommen tillbaka lite senare helt enkelt. Tack snälla. Ja. Vet ni vad? Att handla kläder är ju superroligt. Och om det är hållbart mode, då är det ännu roligare. Eller hur, Lisa? Ja, det stämmer. Men vad är egentligen hållbart mode? Det gäller ju verkligen att tänka långsiktigt och göra vad vi kan för att ta hand om våra miljö på bästa sätt. Och idag händer det så mycket i branschen så att vi kan verkligen göra någonting vi som konsumenter. Och det är väldigt spännande. Ja, för det är nästan helt ofattbart att förstå. Den här blusen som du har på dig till exempel är gjord av gamla PET-flaskor. Ja, det är återvunnen polyester. Det är fantastiskt. Ja. Så att jag har tagit med mig lite tips och råd om vad man kan tänka på som konsument. Hur vi kan börja, för det här är ju en resa som vi alla måste göra tillsammans med branschen. Lär oss. Vad ska vi tänka på? Nej, men första punkten är ju verkligen att vi behöver använda våra plagg mycket längre. Det är viktigt. Vi kan inte köpa slit och släng på samma sätt som vi gjort innan. Och det här har varumärkena uppmärksammat. Här har vi till exempel en kappa som gjorde återvunnen ull där man lämnar 10 års garanti. Wow. Vilket är helt fantastiskt. Och det här gör att vi också måste ta hand om våra plagg för att få dem att hålla. Och där är det att vårda dem. Klädvård är superviktigt. Men vadå, inte bara vädra och liksom hänga in en liten klädgarderob, utan finns det mer saker jag kan göra? Vädra är jättebra. Vi tvättar. Mycket bättre att vädra. Vi har till exempel med mig som exempel här idag så finns det såna här som man hade förr i tiden, du vet, så här små armpads som man sätter in i plaggen där man inte behöver tvätta dem lika mycket. Vadå, under? Ja, man syr in det i kavajer. Jo, det är säkert. Och de här kan också användas i skjortor så här en gång som drar ur. Det är jättesmå. Slipper man såna här diskoplattor också? Ja, det är helt underbart. Så att de är klockrena. Så klädvård är en del. Få plaggen att hålla längre. Vi har ett varumärke vad det gäller jeans som lagar de jeansen man har köpt. Så man kan helt enkelt komma tillbaka och få dem fixade. Superinitiativ, verkligen. Det är kostnadsfritt kanske till och med. Det är kostnadsfritt, absolut. Och nästa steg är ju också att vi inte
ska köpa för mycket plagg, utan vi behöver tänka igenom och planera våra inköp. Och där har man också tittat på ett nytt sätt att konsumera mode, där vi pratar om att hyra plagg. Så istället för att bara köpa, så kanske man ska på ett viktigt möte, man kanske ska på en affärsresa eller någonting där man behöver nya plagg. Skidresan är också helt fantastiskt. Det här är alltså från Houdini och Filippa K, där man kan gå in och hyra sina plagg direkt i butik. Ja, det är ju fantastiskt, framförallt på skidresan, om det kanske inte blir så många per år. Nej. Man åker en vecka om året, så istället, man kan fortfarande vara helt moderiktig och ha det senaste, men man hyr det då på en veckas tid. Supersmart. Så det är super, verkligen. Sen är det ju det här med andrahandsmarknaden. Många tänker så här, men second hand, hur funkar det? Tänk hela andrahandsmarknaden, att vi verkligen aktiverar den. Så sälja sina plagg är superviktigt, och ge bort, skänka. Och om man tittar på, eftersom att vi använder plaggen väldigt kort tid idag, vilket vi måste komma ifrån, så är det så att på andrahandsmarknaden så finns det fantastiska plagg, till och med lyxvarumärken som säljs för samma pris som finns i lågpriskedjorna. Så att verkligen börja leta efter vad man är intresserad av. Här har vi exempel på det. Det här är riktigt lyxiga plagg. Ja, och det här är ju saker som knappt är använda. Mm. Vi slänger väldigt mycket nämligen i soporna. Tyvärr så är det så att svensken slänger ungefär 8 kilo kläder per person. Per person av år. Så du vet, det här blir så här, det är så många ton. Mm. Och om man inte vill använda det på andrahandsmarknaden så är det superviktigt att lämna in sina plagg. Tidigare så var det så att man lämnade bara in det som var helt och rent, som kunde säljas igen. Många varumärken börjar med egna second hand-butiker. Men alla de stora klädkedjorna idag tar faktiskt emot all typ av textil. Så det spelar ingen roll om det är ett par gamla strumpor. Stoppa det i påsar, ta med det till butiken och lämna in. Ofta får man en liten presentcheck som man kan handla för. Så att det återvinns på rätt sätt då, helt enkelt. Ja, ja, precis. Så sista punkten hade du, ta hjälp av en expert. Vad menar du med det, Lisa? Ja, där är det ju så att vi vill ju undvika de här felköpen. Vi vill ju verkligen att vi köper rätt grejer. Till vardags så utbildar jag personal shoppers. Det här är någonting som kommer komma mycket, mycket mer. Precis som att man går till sin personliga tränare så kommer man kunna gå till sin personal shopper som hjälper dig att handla utifrån kroppsform, stil, färg och bygga garderoben långsiktigt. Det är jätteviktigt att ha med sig det i planeringen. Så att det finns så många som har kunskap kring det här, så tycker man att det bara är liksom en uppsjö av hur mycket kläder som helst, för det är det. Ta hjälp av den här experten och börja tänka i de här banorna med att planera. Hur kan jag hantera för att göra min garderob mer hållbar? Medvetenhet och kunskap förstås. Vad tycker du ansvaret generellt ligger då, Lisa? Är det liksom hos producenten eller konsumenten? Jag tycker att det är delat ansvar. Vi behöver ju både innovation, det läggs massor med forskning. Vi har plagg här som är gjorda av trä. Det här är så gjort av trä. Ja. Så att det läggs jättemycket forskning på såna här saker. Men vi behöver också ha återvinning. Så att vi behöver få in de plaggen som finns. Så att, och tänka igenom vad det är vi köper. Ha den här planeringen. Märkning då? Är det tydligt nog, tycker du? Märkning är superviktigt. Sverige har faktiskt fått sina första svanenmärkta jeans. Det här är någonting riktigt att vara stolt över. Vad fint! Det är helt magiskt. Men börja leta efter märken i butiker. För ni kommer upptäcka att det hänger små gröna lappar här var. Stort tack, Lisa! Tack! Vad mycket man lär sig. Ja, och vad härliga kläder det finns. Ja, 10 års garanti. Fantastiskt.